Men jag fick i alla fall utskrivet minipiller som jag ska ta. Och jag fick betala för dem. Alltså jag blev jättechockad. Det behöver man inte göra i Skåne. Nej, det måste gälla hela Skåne, för jag har kunnat hämta ut mina p-piller överallt. Liksom what the fuck? Inte för att det liksom är dyrt, det kostar liksom 100 kronor för ett helt år. Men ändå, jag blir chockad varenda gång, för jag vill bara ta förpackningen och gå därifrån. Så det har jag hunnit med, och det är skönt att det är fixat och att jag fick ta ut den jävla spiralen. För att det var inte någonting för mig. Och förhoppningsvis så slutar jag blöda snart, för nu har jag blött sedan november. Och det är inte jättetrevligt. Och jag har lagt typ så här 5000 kronor på mensskydd, och det är inte jättekul heller. Men jag var även på ICA och handlade, för idag så är det ju Alla hjärtans dag, och alltså, jag vet inte. Det är väl ingenting vi precis har firat under åren vi har varit tillsammans. Jag har typ köpt, vi har köpt presenter till varandra. Och så har vi köpt, ja, typ så här kort. Och så jag köpte ett kort varenda år, så jag känner att jag behöver fortsätta med det. Och sen i år har vi sagt till varandra att vi inte skulle köpa typ presenter, utan jag kom på idén att vi skulle göra någonting till varandra. Och det gillade ju inte Sebastian. Det jag gjorde var jättefult. Så när jag var på ICA så hade de erbjudande på kexchoklad, så jag köpte det. Och sen så köpte jag även ett sånt här fyrpack med Red Bull, som jag tänkte att jag skulle ge till han. Och sen då kortet som jag har gjort. Så jag ska även göra tre rätter. Så det blir svamptoast till förrätt. Sen så blir det potatisgratäng med köttbit och vegobit. och rödvinsås. Och sen till efterrätt så blir det fruktsallad med vaniljglass. Jag hämtade även ut ett paket när jag var på ICA. För jag har beställt lite ny hudvård från Skin City för all min hudvård tog slut samtidigt typ. Hatar när de gör det, för det blir så jävla dyrt. Just det, vi har fått bokat flyttfirma nu. Allting har löst sig med det. Jag vet inte som det gjorde, borde vara. De har ett företag eller någonting. Från Elmhult som ska hjälpa med det. Vi har byttat flyttdag till mycket tidigare. Eller mycket tidigare, några dagar tidigare. Flytten blir den 4 mars istället. De tycker verkligen inte om när alla inte är hemma. Så jag börjar i skolan, så fort det är någon som går i korridoren så går de hit här till dörren och tror att han ska komma. Selma, det var inte till dig. Nej Selma, du förstör min och din pappas relation om du tar sönder den här paketen. Selma, släpp den. Nej, aj. Selma. Fult. Selma kommer att äta upp det. Där kommer nästa. Jag tänkte öppna paketet från Skin City. De här. Sen så köpte jag en sån här ansiktstvätt. Jag köpte den lilla först. Och jag tyckte verkligen om den. Så nu så har jag köpt den stora. Så att jag har. Sen så behövde jag en ny dagkräm. Så då köpte jag denna. Från Skin City så. Egna märken. Sen så behövde jag ett nytt serum. Fuktserum. Så då köpte jag den här. Jag vet inte riktigt. Jag har sett att folk pratar mycket om detta märket. Men jag har aldrig använt det. Och sen så köpte jag en sån här. Från Paula's Choice. Super Hydrate Overnight Mask. För att jag vill få bukt med min hud. Min hud blev väldigt mycket värre när jag började jobba på mitt förra jobb. För att där jobbade jag med olja. Det var liksom kylvätskan som användes. Så den oljan skvätte i ansiktet konstant. Olja överallt på kroppen. Alltså hela jag var täckt i olja efter ett arbetspass. Så jag har liksom fått så mycket finnar och oren hy i ansiktet, och jag har fått så mycket finnar på kroppen, alltså överallt på kroppen, på
på benen, liksom på låren, över hela ryggen, här vid brösten, liksom så här på armarna. Alltså jag tycker det är jobbigt, för alltså jag har haft jättemycket problem med akne och så här när jag var yngre. För att, alltså, nej, alltså det är fan hemskt med hudproblem. Det är liksom, och särskilt liksom i ansiktet. Jag känner bara att jag måste göra någonting åt situationen. Och jag har försökt sätta ihop en hudvårdsrutin som ska fungera väldigt bra för oren hy. Och så min hy är ganska oljig. Inte alls lika oljig som den var för, men ändå oljig. Och en del finnar och ojämnheter och så här. Sen så är jag ytor. Så jag har läst på vad man behöver och vad som är bra och bla bla bla. Och jag har verkligen försökt att sätta mig in och köpa produkter som ska vara bra med detta. Och inte köpa massa onödiga produkter. Det var många grejer jag kollade på Skin City som jag typ så här, för jag har skickat in så här. Man kan få så här hudtest. Så de rekommenderar produkter. Det var väldigt många av de produkterna som innehöll syra och så här som jag liksom redan har typ i rent format. Typ som jag har salicylic acid och jag har niacinamid, eller hur man säger det, i pipettflaska från The Ordinary som jag tycker fungerar bra. Och då behöver jag ju liksom inte ha de produkterna i till exempel min dagkräm eller mitt serum eller så här, för det är ju jävligt onödigt att ha dubbelt av någonting. Nej, men så jag har verkligen kollat igenom alla saker och sen så har jag köpt några andra grejer från The Ordinary. Jag köpte vitamin C för att det ska ju verkligen hjälpa till att boosta syrorna som man använder. Istället för produkter som jag använt innan som har varit väldigt mycket fukt. För att jag tycker om att lägga det på huden för att det känns väldigt bra. Men sen så kan det ju vara så här att några av de grejerna faktiskt liksom täpper till min hy. För att jag har ganska mycket orena porer och jag vill gärna få bort det. Jag har skräddarsytt en liten egen hudvårdsrutin till mig själv. Och alltså jag har absolut ingen utbildning i detta. Jag har bara läst på om olika grejer och vad andra har sagt. Så ja, alltså jag tycker det är väldigt viktigt för att själv ta reda på det, för alla ger hudvårdstips på YouTube, på bloggar, på Instagram. Och även fast den här personen i fråga som ger ut tips är utbildad och så här, så behöver inte allting fungera för en själv, så man får testa sig fram. Och sen oftast folk som ger ut tips är inte utbildade, så de vet ju, väldigt många vet inte vad de pratar om, utan de bara säger någonting för det låter bra och alla andra säger det, så då säger man det också. Sen så kan man ju faktiskt gå till en hudterapeut också och liksom få rekommendationer där. Men det är inte riktigt inom min budget just nu. Men ja, så jag har verkligen liksom försökt att läsa på och göra mig smart. Och jag skulle råda er till att göra det för, ja men så att man spenderar sina pengar på bra grejer. Jag tycker det är alldeles för få personer liksom som rekommenderar att man ska göra det. Utan det är liksom bara, men köp den här. Och så, nu säger jag inte att det är så här alla, för det är väldigt många som jag följer som är väldigt, som ger väldigt mycket information och verkligen förklarar saker om produkter. Men det finns även väldigt många som liksom bara säger, men den här är jättebra, och köp den här liksom. Och så är det en person som har jättemånga följare och jättestort inflytande på folk, och folk köper det utan att ens blinka liksom, utan att tänka på vad det är. Och liksom det sträcker sig till så himla mycket mer produkter än bara typ hudvård och sminksaker. Utan det kan vara saker som alltså på riktigt är farligt. Ja men som folk som gör reklam för jävla massa typ kosttillskott och piss och skit och protein. Och alltså jag blir så arg. Vi ska inte gå in på detta med protein. Det gör mig så arg när jag ser folk som äter protein i mängder. Ja okej, förlåt. Det var inte detta denna video skulle handla om. Men jag vill bara uppmana er till att vara smarta och faktiskt läsa på om saker innan ni köper någonting och inte gå på allting som sägs. Jag tänkte faktiskt att jag ska göra någon form av hudvårdsrutin video på denna kanalen. Annars så håller jag ju alla mina liksom så här beauty kategoriserade
grejer på min engelska skönhetskanal. Men jag tänkte att huden är ändå någonting som jag känner att jag vet inte, kanske vill. Alltså jag tycker ändå det kan vara värt att prata om på min kanal här också, även fast man kanske inte är intresserad av sånt. För att jag känner ändå att det kan gå så fel med hudvård. För jag har själv varit där när jag var ungdom, höll jag på att säga, det är jag fortfarande. Men alltså när jag var ung och gjort så himla mycket fel och använt så himla mycket produkter som jag absolut inte skulle använda, som bara gör huden hemsk. Så jag känner att det kanske är någonting jag ändå ska prata om på denna kanalen. Jag vet inte om jag ska göra en video där jag först pratar om produkterna jag ska använda och sen typ göra en uppföljning, eller hur jag ska göra. Ni kan gärna, alltså om ni är intresserade, så kan ni gärna kommentera och säga vad ni skulle vilja se. Vill ni se en liksom så här uppstartsvideo med produkterna jag tänkte använda? Eller vill ni ha en hel video där ni liksom får se från start till slut, typ vad som har funkat, eller ja, alltså kommentera gärna vad ni hade varit intresserade av att se, om ni ens vill se något sånt. Jag passade på att sminka mig och det blev hemskt, alltså kolla här. Alltså det ser så kakigt ut. Oj. Ja, det där har jag inte sett innan. Jag, alltså klockan är inte särskilt mycket och jag har ingenting att göra, så jag tänkte att jag skulle spela lite Sims. Selma, inte på bordet. Gå ner från bordet. Kattjävel. Ser du ligga där? Chilla. Detta fick jag för Sebbe. Skitbra, för att det hände en liten olycka häromdagen. Så detta är mitt minneskort just nu. Jag köpte en sån här laktosfri. För Sebbes mage är inte bra. Den är inte. Ja, gör du det. Jag är jobbar hemma. Är det okej då? Nej, men du har ju fina kläder på dig. Nej. Jag kan välja det också, så du har inte tagit det. Ja, nej, men tar du på dig vad du vill. Sätta in i ugnen och så förbereda köttet också. Sätta in i ugnen och så ska jag göra förrätten. Så här är Sebbes kött. Det är bara lite matlagningsgrädde och sen svartpeppar, citronpeppar och timjan. Så tänkte jag skära grönsakerna till efterrätten. Grönsakerna till efterrätten. Frukten till efterrätten. Hur skalar man en kiwi? Gropa ut den sen. Ja, det är klart sant. Salladen är färdig, så jag ska bara sätta in den i kylskåpet. Så nu ska vi göra förrätten. Så det behövs toast, champinjoner och smör. Så det är bara till att steka först toasten, sen steker man champinjonerna. Jag har bara skurit av kanterna och sen skurit dem på mitten liksom. Så ska de bara få lite färg. Poppa den. Säger man inte det? Jo, men jag har... Vi har packat ner typ alla glas, så det fick bli såna här barnglas. Så vi har toast med champinjoner.
schnitzel med potatiskatäng och saftsås. Nej, det är faktiskt rödvinsås, men jävligt rinnig blev den. Och här är Sebbes. Jag vet inte vad det är för kött. Någonting är det. Kotlet. Nej. Ytterfilé. Ytterfilé. Så här har vi efterrätten. Så jävla gott. Selma har flyttat in i lådan. Jag fastnade vid simset igen. Jag började i alla fall bli lite trött, så jag tänkte jag skulle ta av mig mitt smink och göra mig redo för att gå och lägga mig. Och jag har ganska mycket jag ska få gjort imorgon. Så kan vara skönt att vara utvilad. Det var faktiskt allt för denna vloggen. Jag hoppas att ni har tyckt om den. Prenumerera jättegärna på min kanal så blir jag jätteglad. Ni får ha det så bra så ses vi i nästa video. Hejdå!